det här med att såga i tu folk, gör inte det jätteont? Här har vi lådan, eller the box som det heter idag. Ja, okay. Precis. Vi behöver bara egentligen bara kila ner den här lådan här på något sätt. Och du ser, det är lite trångt här, va? Och känns bra, va? Och du ska såga i tur mig nu. Jag tänkte jag skulle såga i tur. Ligger du bra? Ja. Hej. Ah! Det gick bra. Är du säker? Det gick bra. Är du säker? Ja. Aj! Oj, oj, oj! Ryggen, ryggen, ryggen! Ah! Erik! Ja. Oh. Mina damer och herrar, John Howdy! Men det är ju kul! Kan du sätta ihop mig nu? Sätta ihop dig? Ja. Kan du sätta ihop mig? Ha så kul du. Det blir lite julpaket här. Hej då! John!